Hej på dig, hjärtligt välkommen till Tips-TV Bergsåker. Årets 2021 första upplaga av Tips-TV Bergsåker och god fortsättning på det. Lyckosamt sådant, både på spel, hälsa och naturligtvis med den coronapandemin som vi hoppas slippa prata om som det har gjort så mycket. Utan vi kastar oss direkt över första avdelningen på V4. Monté som vanligt och vi spikar nummer 8 Double Knight som vi har lite bilder på Bergsåker när den var här och gästade oss senast. Öppna bra, väldigt bra, 0,9,5 första 500 och det gick fort in i första kurvan men visade inga problem med det. Sen över upploppet så är det ju lite attack från Framante bland annat som vi trodde lite på då. Men den här var ju lika bra nu senast också där den vann ett V4-lopp också inom V75 senaste starten. Så formen är bra, Joakim Elving har bra snurr på grejerna, hoppas att han får ett lika bra år som i fjol. Han var ju en av de årets nykomlingar, eller rookies får man väl kalla det hellre. Lite om de övriga om ni garderar. Nummer 1 Majong provar man på torsdag eftermiddag enligt Oskar Florén. Hästen uppträdde perfekt i undersadel. Gick ett banjobb lite lättare sådant naturligtvis upp på gården i Töva där. Och Oskar sa att ryttarinnan var väldigt nöjd med hästen. Avantis Redwich nummer 2. Lite ojämn, bra prestationer till och från. Satt fast med sin lite sparade krafter senast. En som kommer ut för första gången i Monté, det är ju den som vi ska få lite info om senare. Det är Anders Wallin som har nummer 9. Alls Charmy flicka. Hon gick ett 20 jobb 1600 meter inne på banan här för någon vecka sedan och det fungerar väldigt bra då. Sen har ju också nummer 11 Vesterbo Knight sig lite dunkel form men rapporteras träna bra. Men vi tycker att nummer 8 Double Knight är en bra vinnare i den första avdelningen. Då går vi till den andra och där kan vi titta på några hästar som tävlar mot varandra i senaste starten. Nummer 1 Målbo Rubin, han hade rygg på ledan och ledan då det var nummer 6 Gullviva uppe i Östersund där. Och då ser det ut som att Gullviva ledsnade lite, fick lite tryck på bort till långsidan. Måls Urbina, den för Per Lindroth går ju bra, kommer ut mitt i banan någonstans mitt på upploppet. Och Per berättade att han tyckte hästen har utvecklats för varje gång. Öppnat 32 senast, avslutat 30 sista 1000. Han trodde definitivt att det skulle bli en 31 tid minst och hade lite förhoppningar på läget. Ja, vi tar med också nummer 2 som Ulf Olsson sitter upp bakom Minia. Och den ska väl inte vara helt borta den heller. Gått bra tider. Ta med också en till som vi kan titta lite bilder på. Det tycker jag är... Men då har vi 6 Gullviva och får ju lite på distansen för jag menar igår. Men 7 Hammarskört då. Ja, lite luring att plocka med. Titta på bilderna här uppe på Umeå senaste starten där Malin Strindlund fick lite problem med 500 kvar med hästar på utsidan och framför så att när det var 300 meter kvar kunde man väl inte tro att den skulle hinna vara. Men det gick den 27,5 sista 300 meterna på ett bra sätt och den flyger fram lite till och med Robert Karlsson som är fantastisk att referera. Hetsa upp sig lite grann in mot mål där det var väl kanske inte med mer än med huvud men en bra insats var det. En annan som jag talar med som har bra form på sin det är nummer 8 Slotts snabbis som Ola Åsebö, duktig norrman som körde i lopp med honom senast hemma på Bergsåker. Då fick han tufft bryck, det gick 33 första 5 men sen gick den 27,5 i 400-500 meter på bort till långsidan. Och då blev han lite stum i och med att Robert Skoglund hade värre att köra med och mer rutinerad häst dessutom. Den här har ju hållit på att hoppa bort så ofta och det. Däremot var han väldigt nöjd med läget, Ola Åsebö, nu när han kan komma till där ute och komma i en rygg. Då sköt han sig så att han var förhoppningsfull felfri så trodde han definitivt på chans. 1, 2, 6, 7, 8. Det var de vi bjöd på där och det betyder att vi har 5 hästar. Vi går till tredje avdelningen och vi återigen 5 hästar. Vi börjar med att titta på nummer 1, Nikos Du Gull. Nico hade guld får man väl säga om man ska ha lite franskt uttal då. Ja, den körde ju Oskar Kylinblom. Han har den i träning och sände iväg på bort till långsidan på Gävle senast. Enligt travfaktan så var han nere 10,5 från 800 till 300 kvar. Och han bara sveper de här men sen någonstans strax före 300 meter spåren eller vid den då får han ju mjölksyra eller hitta på att springa in på innerplan. Ja, fartmässigt och spår 1, ja vi tror att han kan vara ett givet bud i alla fall. Nummer 3, Spicer McQuire med på bången. Nummer 6, Lady Hall. Ja, jag kan bara berätta att de fick väl gå åtminstone 2 speeder upp i Östersund senast. Fick
Liten halvbra start och kom fram tidigt och prova för ledningen mot en finsk gäst. Sen fick hon vila ett par 300 meter första upploppet och så ut igen. Ja, jag tycker hon höll strålande, sköt och hon sig, då tror jag att hon kan vinna loppet ganska säkert. Men det är naturligtvis 7 Voltaire P. Hill som Robert Berg har. Den har ju avslutat rätt hyggligt där nere på Åby och gjort flera fina insatser. Den bör väl vara i första hästen, men jag varnar väldigt för de 6 Lady Hall. Sen tar jag också med nummer 11, Kristallmedaljon, och den har vi också bilder på. Den har inte startat på ett tag, men var med på Bergsåker senaste starten. 3/4 invändet för Niklas Westerholm, och det går fort till slut. Han har ingen chans att förbättra sig. Det var lite nära att han skulle eventuellt kunna få någon lucka i sista sväng. Går bra in i mål, och som det hördes på Niklas så har hästen fått en träningsperiod. Mycket nöjd med det sista jobbet, och jag tror jag såg den avslutningen här. Jag är inte 100, för jag har inte fått någon kontakt med honom efter det. Men som den gick då så hade jag någon 13 sista 300, och då flög den fram sista 100. Riktigt bra idéer, 6 och 11 bakom 7an. Vi går till 4:e avdelningen, och stor favorit blir 11 Teknojärven. Jag pratade med Jimmy Jonsson, och han var ju väldigt imponerad av hästens kapacitet, men han kände ju liksom att det kan vara lite problem just med de här som kommer och går lite fortare på utsidan, att han ska med dem. Vi tar och tittar och friskar upp minnet senast han startade på Bergsåker. Då felade han ju när startbilen gick iväg. Och Kent Åkerlund gäst körde nummer 9 Lomestorm, och som har 9 nu då. Och han hade en längders ledning i mitt i sista kurvan, och Teknojärven kommer. Och det är ju stenhårt hela upploppet ner, men han är fantastisk, den här Teknojärven. Avgör ganska säkert, även om det var bara ett över, men han satt ju och höll i han hela tiden. Rapporteras fortsatt bra i träningen, och vi tror ju naturligtvis att han har bra chans. Och till det också då ta Alf Jonssons 1000:e tränarseger. Känns som att Tangen Elvira kan vara intressant, tyckte Jimmy. Glöm inte bort den om ni garderar, tyckte han. Lomestorm berättar ju Oskar Floreda att den är inte så snabb ut heller. Så att det är inte så säkert om nu Teknojärven skulle ta sig iväg att han är så långt före. Så att det kan vara avgörande för loppet. Men Robert Berg upp nu och Lomestorm tror jag ger Teknojärven en match om inte den travar felfritt. Mot förmodan då. Så vi plockar med en till också. Vi tog med en häst nummer 2, GG Oid, som var lite knepig senast och galopperade 600 meter kvar där och var långt ifrån lika bra som när den vann gången före. Men vi avslutar med 2, 9, 10, 11 och går in på lite info inför V75-man. Ja, vi tittar på hästarna hemifrån i första hand då. 7 Algotsonett. Och ett stort senkommet grattis naturligtvis till Thomas Wiklund, trogen hästägare i regionen här på Bergsåker. Och hans framgångar nu är han värd, tycker jag, definitivt en av dem som har varit med längst i branschen, så länge jag har varit med i alla fall. Och nu Algotsonets och Albert då dubbelseger på juldagen och sedan på Solvalla med Algot. Och vi tar och tittar på det här loppet med Algot och Merit då, Daniel Wejerstens båda två. Merit hade varit jättefint jobb i måndags och han tävlar ännu bättre på Brodd än kanske sin motståndare främsta då, Algotsonett. Ja, nu blåser jag upp bägge de två. Det finns ju både nummer 1 Electrical Storm och nummer 5 Remarkable Feet. Men som jag räknar, som vi tittar på loppet på Solvalla här, så går ju Merit ända tills det är 75 kvar förföljt och har väl haft en del tendenser att tappa travet i tidigare regi och gånger och galoppera. Nu orkar han ju som det ser ut hela vägen och blir utvecklas enormt. Så att ja, skulle det bli lite körning om nu en sån som Dr. Doctor sen spetsar och vill köra i ledningen. Han kom faktiskt igen bra där på Kalmar i lördags och slet åt sig några placeringar fler än vad jag trodde han skulle göra när det var 400 kvar. Min känsla är väl att det blir inget svårt lopp att köra det här, för att 9 och 10 är ju helt chanslösa som jag bedömer, och häst nummer 3 Imported från Detroit är det ju jättegalopprisk på. Då är det 6 stycken plus den hästen då som Merit, nu om man tänker att Algots forceras framåt, vilket han förmodligen kommer göra. Men bra form på bägge två, given på kupongen, plus tycker jag för Merit, för att det kommer bli Brodd på lördag, både fram och bak enligt de som kört fort på veckan på Bergsåker. Den är hård banan under och det kommer inte göra så stora åtgärder för att salta och få någon löst och mjukt under, utan det blir vinterbana. Peter Nilsson rapporterar det är Brodd som gäller, sen är det upp till kuskarna och välja om man kör med Brodd fram. Vi går till den andra avdelningen och vi tycker väl att vi kan prata lite grann om 4 Gaia Barsk som gjorde debut för Oskar Berg ner på Solvalla senast.
Han var väl lite missnöjd kanske, han hade tränat strålande, men det var ju ändå en bra häst som kom och en bra kusk i form av Patrik Wickmans dotter som kommer på utsidan in på upploppet här och avgör väldigt enkelt. Vi kan köra en bra häst åt Björn Goop och stallet var det väl, kommer jag komma ihåg. Och Elin är ju jätteduktig och talangfull. Men vi tycker att Gaia gick ett bra lopp ändå i debuten och han rapporterar full form. Och jag skulle väl lätta hästen lite grann också, Oskar, enligt vad han tyckte själv. Här är ju många fina hästar som vi har runt i programmet. Jag nämner ju också att Belgo Daiva vann på ett bra sätt upp i Umeå senast. Visserligen blev det galopp på ledande hästen som vi återkommer till. Lupin Håleryd, stort grattis också. Måste vi väl ändå säga att det är Robert Gunder som tog en V75-dubbel med sig själv som kusk. Hoppe på Umeåker, sin gamla hemmabana på juldagen. V75-3, ja, vi drar upp nummer 10, Zodiac Kronos, bland de här som är lite mindre sträckade. Stor favorit blir ju naturligtvis häst nummer 4, Hefneram. Med all rätt gick ett kanonlopp här på Bergsåker senaste starten. Ants in the Pants är väl också lite betrodd också, även också naturligtvis nummer 3, Vega Face, som i första anblicken för mig i alla fall. Jag tippade den, men Thomas Almqvist och jag resonerade igenom oss och så tog vi nummer 4, Hefneram. Men Zodiac Kronos då på Umeå senast, ja, han gick ju på bra sätt och han har ju galopperat bort i sådana här situationer tidigare enligt vad jag har förstått, och nu såg det väl ut som han var helt klar när han åkte undan, men så kom den här galoppen och ja, lite svårbedömt, men mera bra diskona nu enligt rapporterna på nummer 10, Zodiac Kronos. E75-4, jag har inte så mycket mer att tillföra då. Ni ska komma att få en intervju med, och vi ska hälsa på oss Anders Wallin som har nummer 9 Västpol Gladiator. Jag kan väl nämna det att galoppen på 15 Beverune, det var ett materialfel vad jag har förstått, och jag tror inte han slår i galopp nu i alla fall från det fina läget. Sen är det så att Guleroy nummer 5 har jag kollat upp lite, det har gått fort i de där loppen till slut som han har varit med om. Det har gått till 20,5 och 21 och sen var det, fick han väl gå för tidigt. Så att det kan ju vara en Rickard Skoglund upp också, så att det kan vara en liten kul grej att plocka med. Det måste man gardera där bakom utöver då 9, 12, 11 och 15. Wolle Nikolaj tyckte väl jag visa lite knepigheter senast. Var väl inte följt pigg sista 100, men det kan ju vara så en lång säsong, plus att är man hingst och det börjar bli lite jobbigt, och dessutom stod han ju 40 på Gorm som höll undan i ledningen. Vi vänder blad till V75-5, ska prata om en liten Fidus bara. Vi har inga riktiga idéer, men vi tycker att nummer 4, J.H. Mannerheim, har blivit lite bortglömd. Startsnabb, prova i förledningen från ett spår ut i banan på Östersund för några veckor sedan. Kanske en dryg månad, och var ju nära att komma ner och gjorde ett kanonlopp i döden. Sen var det på Bergsåker här, kom lite bit bak i det loppet som Selmer IH vann. Nu är den struken och IH mannen med ett bra läge. Kan få rygg och kanske släpper till Antonio Trott eller om det kommer någon utifrån. Men ja, en liten Fidus kan det vara att plocka med. Det är ju många gånger de här guldloppen på vintern har lite annorlunda vinnare än vad man tror på förhand. I sjätte avdelningen 10, Let's Corner, struken. Ja, jag kände väl först med att titta på nummer 1, Goner. Och vi tycker väl att vi tittar på den också när den var på Solvalla senast. Då var Gordner Show med också. Vi har dem från 400 in här, och Goner då med Daniel Weirsten. Det är en helt annan dress. Han har vit med röd. Lite känsla för att Stigo hade någon häst som gick i de där färgerna för några år sedan. Men Goner och Gordner Show, Goner kommer ju inte loss för 250 meter kvar någonstans och kom ut, och sen kör han väldigt fort sista biten. Gordner Show i sin röda dress, stallkurant där, den sitter ju med lite sparat i mål, och det är bara konstaterat att båda knallform och Goner, ja, håller han ut dem, det är väl i första hand hästarna 7 som är startsnad som vi såg senast där, som kan vara med och köra från början, och sen kanske finns det fler också. Men 1-9 viven på kubongen, och så går vi till den sista avdelningen. En hemmahäst med lite Fidus chans. Förmodligen är ju häst nummer 3, Björn Goop, där överlägsen. Var ju lite blek senast, uppträdde kanske lite hetsigt, det häst på utsidan och fick ju tryck, men läget är bra. Men vi voterar lite för 1, Axel Ruda, och går tillbaka till det loppet vi visade från Solvalla senast. Då kom han ju väldigt fort, han också gick ju bra ända in i mål som 4, och här känns det som att han bör få en bra position. Kanske inte kan hålla upp ledningen, men få en bra rygg och
Ja, han är väl optimistisk vad jag förstår, Per Lindin, i intervjuerna som han har sett i tidningen. Jag har inte hunnit prata med honom, men jag tror ju att han går med full brodd och inte har något problem med det. Han har ju varit uppväxt ut på Alnen utanför Sundsvall här ända sedan första dygnerna, så att jag tror att det är en häst som kan hantera brodd. Ja, det var väl vi hade att bjuda på, och då skulle vi väl prata med Anders Wallin som kanske är lite okänd för många, men för oss här på Bergsåker så har han varit med länge, och det ska han få berätta om. Så när vi kommer in då, vi just satt oss till rätta och drack lite kaffe, och så ska vi få höra Anders resa genom travet och så om chanserna på lördag. Ja, Anders, man får kalla det här lilla kontoret och stallet. Det är lite back to basics till både när du och jag börjar med det här. Det är lite gammalt och löftigt, men funktionsdugligt. Ja, det är trivsamt festan. De är löftiga som du säger, med bra, bra löft och fint i stallet så här. Och den är väl lite standard, är väl lite 60-tal kanske, men det funkar bra och det är huvudsakligen hästarna trivs. Hur kom du på att börja med trav, Anders? Jag är uppväxt i Bergsåker bredvid travbanan. Man var ju nyfiken redan. Ja, 12-13 års åldern började man sprang där, och det var en intressant miljö tyckte jag. Jag gillade hästar och djur framförallt och så där, och så började jag sprang hos Hans Erik och fick börja köra lite häst, och ja, det vart man ju fast då. Mm. Hans Erik Skoglund då, och sen så efter skolan så började hos Alf Jonsson. Ja, man hade väl ingen val egentligen, utan man var ju väldigt intresserad av att träna och köra hästar, så att det var väl ingen gymnasieutbildning som gällde på den tiden, utan det var ju lärlingsutbildning då på en arbetsplats då, och ja, från Hans Erik då, så var det han och jag stort sett och väldigt lugnt och så och lite, och så kom man till Alf till storstall och helt annat tempo och arbetsmiljö, och han låg i framkant då, Alf, då har vi väl fortfarande i och för sig med kallblodarna, men då med balansering och så, det var ju jätteintressant, och det var mycket tävlingar och högt tempo och lärorikt. Och sen då så gick du en utbildning i alla fall? Ja, jag kom väl på att efter ett antal år hos Alf, efter lumpen och så vidare, det var det en 4-5 år, att jag tyckte det såg utsiktslöst att bli travtränare. Jag tänkte att jag skulle utbilda mig inom ekonomi, så jag gick på komvux då och skulle gå gymnasieutbildning. Men då hade jag en häst som heter Sentinel som började fungera väldigt bra, så att då föll väl intresset tillbaks på travet igen, och att ja, det var kanske inte så omöjligt ändå, utan ja, studierna fick stå tillbaks. Ja, om vi tittar på lite bilder här, Sentinel, det var ju en riktigt bra häst. Du var med till och med kvala in honom till Svensk Travderby 1989. Ja, han var väl bästa tre år och fyra år på Bergsåker får man väl säga, och var väl ja, rankad kanske 4-5 någonting i Sverige tror jag som fyraåring, och han gjorde 15 start som fyraåring och 14 gånger bland de tre bästa, och bland de tre derbyt och Breeders Crown och vann något sånt uttagningslopp och grev den tiden, så han, det var ju en riktigt topphäst. Sen lyckades du kvala in en till Svensk Travderby, det var 91 och det var Pothunter. Ja, jag tror det var 92 till och med, men det var första året jag var tränare tror jag, så det var ju väldigt lyckat första år, och den hästen var med och mötte, det var ju fantastiskt kul då, och en liten rolig grej där i samband med försöket, och så kom jag loss väldigt sent och han störtök längst ut i banan, och en att forskaren säger åt mig efter mål, grattis grabben, nu är det historiskt, sa han. Vad fan då, sa jag, nu, vad har hänt? Det är första att slå in skott, sa han. Men tyvärr så var vi tre på linje och jag var trea och var först strax efter mållinjen, men det var jättefin häst också som kvalade in i derbyt, men så var jag en fantastisk hårdkull då med ja, kopiad Dina Skott och God Hemming och sådana hästar, så att han var väl strax under de bästa, men han var ju kanske 10-12 han också i Sverige. Sen har du ju fortsatt haft, om man nu får, det är alltid svårt en balansgång, men du har haft bra kvalitet. Jag nämner några till hästar som du har haft, om man nämner Emil Sott, en riktigt hård hemmer. Ja, det var en topphäst. Hon vann ju väldigt mycket V75 under ett par års tid och tjänade stora pengar på den tiden. Hon tjänade ju även miljoner på relativt få starter. Det var ju en jättefin med det. Cavallino var också en häst som tjänade 1,4. Bo Sekla var ju på bild när han vann uppe i Solänget med honom. Ja, väldigt knepig häst. Hon galopperade väldigt mycket från start och fick inga störningar fick innan start, utan han var bilstart eller volt, var det några rutiner som inte stämde då galopperade, men både Kent och Bosse vann flera loppman och jag vann både V75-försök och finalman också där i första året jag var tränare, så det var en jättefin travare som hade väldigt, först så sprang barfotare på den tiden, men han hade varit lite knepigt lynne.
Vi kommer lite närmare, jag har inte riktigt rangordnat dem i ålder, men nämn en sån som Alex Brona, tjänar nästan 1 miljon i din regi. Ja, han gick också jättebra, var en hedershäst som inte räckte riktigt till guld, men han tjänade fina pengar i silver och vann silverlopp här med Stigå i vagnen och väldigt nytt häst som var väldigt trasäker och gick väldigt bra på alla distanser, men hade inte kapacitet att nå upp i gulddivisionen, men som sagt var han tjänade 1 miljon på ett par säsonger. Och Rigo Magic var en som också var riktigt bra, Giant RS. Ja, Origo, han var en fruktansvärd talang som jag tyvärr tränade lite för hårt under vinter, så han höll inte ihop riktigt, han var sliten mest. Och Giant RS vann ju en final på Solvalla på Litopshelgen, det glömmer man ju inte. Det var en jättefinast också som varit miljonär på relativt få starter. Så han var skör men kapabel. Soraya Viva, du har haft flera ston som har varit dugliga. Ja, hon var en av de två bästa, hon och Sentinel är de som är mina absoluta bästa hästar kapacitetsmässigt. Och hon vann ju många storlopp och vann ju gulddivisionen också, gulddivisionsdebuten. Tyvärr så fick hon en gaffelbandsskada efter det och hon var ju på väg uppåt genom klassa då faktiskt. Så det hade kunnat bli en riktigt elitmär om hon hade fått hållit ihop, men hon var ju miljonär i alla fall. Sen läser jag de här bara lite grann. Evita RS, Christiania, Ida Nobel och Probson. Time Bell hade ett kort tag. Och sen tittar vi på lite bilder och då såg jag en som heter Easy Brolund. Det finns en liten kul grej med henne också. Ja, det var en liten spätta faktiskt som hade fantastisk inställning och förvann ju ett lopp på V75 på Hagmyren på henne på lördagen och sen hade lite ömtåliga ben så på måndag skulle vi på kliniken på Volmstadgård där jag föll till och jag lastade ur hästen och jag mötte han på gården. Vad är det för häst du kommer med nu, sa han. Ja, den här vann du V7 med på i lördag, så jag vänder av åt helvete. Ser hon ut så där? Utan skydd? Ja, utan vagn och utrustning så såg hon väldigt simpel ut, så att ja, hon var mycket för pannbasen där. Ja, sen om man tittar på henne, hon har ju lämnat en riktigt bra häst, en snackhäst, numera Östersund. Ja, hon har lämnat Pleasure for Cash. Jag tror hon lämnar dem fler bra också, men det är väl nummer ett i alla fall än så länge. Ja, om vi tittar upp på kallblodiga sidan så var det så här att efter tiden med hos Alf där så var det mest, när det började om då och blev egen tränare, så har det varit mest varmblod. Men du fick in en som heter Talsodin för 3-4 år sedan. Nej, men man hade väl blivit mätt på kallbroderna och Salf. Det var ju väldigt många jobbiga hästar som de skenade och slogs och sådär, så att man hade väl tappat lite suger. Va? Men det fick jag förfrågan om här som ett Talsodin som jag hade noll koll på. Och han var en jättefin häst, om det gick jättebra också under den tiden jag fick ha hästen. Så det var, han ligger med varmt om hjärta, för han var, Alf hjälpte med en hel del med hästen i början också och körde till han, så att han ska ha all cred för det. Och hästen var ju fantastiskt finkörd så småningom och lätt för sig och allting. Så den var ju vinstrikaste kallblod i Sverige under, eller segerrikaste redan sagt. Segerrikaste kallblod under Sverige en säsong med 11 segrar. Ja, fantastiskt. Ja, nu säger besvärliga hästar. Vi bidrog ju tillsammans med min bror Ingvar och med en del suspekta hästar där uppe hos Alf. Ja, de har fått tampas med några stycken. Ja, det var ju så. Det var ju sista anhalten oftast hos Alf Jonsson. Men sen då kom det i somras var det så här, och jag ska ta det från Thomas Kårvalls son Fredrik som är mentor och har allting med tekniken när vi gör våra tips till Bergsåker. Vi satt på Bergsåker och skulle spela in en tipsdev och så såg jag att det var lista på Hagmyren, så tänkte jag, men oj, Petter Glitter med där med en häst som jag tyckte skulle ha chans att vinna. Och så frågade Fredde då att ja, men kanske man kan göra en tvilling då på Westpol Gladiator och Emil Mollin. Men då hade du gett lite avslag och även Thomas Korvall. Ja, men det för en lång historia kort, så hade jag fått hästen via Thomas då i träning, en god vän till han som rom hästen, och vi bestämde oss, vi kör 3 månader. Jag hade ju lite bättre minnen av hästen än vi hade sett sista åren. Det hade inte följt upp riktigt vad hade gått, men vi hade väl sett statistikerna de sista 2 åren, så sa jag att ägaren att vi kan prova 3 månader, får vi se om vi går få någon ordning på honom. Men efter 3 månader så sa jag att nu får vi nöja ge oss, och jag, för det här får vi ingen stil på. Men efter tog ett blodprov på honom och hittade lite blodvärden som inte var som det ska, fick lite tilläggsfoder och så fick han gå i en stor grön hage och äta och gå ut ett dygn runt med en kompis och där, så började han att pigga på sig. Men att han skulle bli så mycket bättre på 6-7 veckor, att han skulle kunna vinna ett lopp över 2,6, det var osannolikt. Ja, för vi satt ju i tv-studion och så tänkte jag 500 kvar där, oj, nu vinner ju Glittums häst nu lätt som helst. Så segade ju på bakom det, du hade gått nästan upp till stallet.
Ja, men jag såg varvet kvar att han har ju blivit väldigt trött i jobbet de första tre månaderna. Det gick ju inte att träna helt enkelt. Han slutade ju åter med träna lite hårdare så, men ja, efter det här i början på juli, var det månadsskift i juni juli, så började hästen och ja, tog åt sig träningen, började åt bättre och pusselbilen fall på plats efter som. Men jag såg varvet kvar, så tappade han nästan en längd på ledaren och den här som var favorit, och då vände jag om och gick upp på stall och tänkte det går väl att ta emot hästen, han kommer väl av, utgår väl felfri nu då, för 2,6 går väl inte. Och så vände jag mig om och såg en bit upp, såg att Per satt kvar i ryggen en bit på, och så tänkte jag kan han bli två, det är fantastiskt. Men så vek han ut på upploppet och vann ju med många längder, eller flera längder i alla fall. Jag var det är väl en av de mest överraskande segrar jag har fått någon gång. Ja. Och sen har du rullat på. Han vann ju senast på juldagen uppe i Umeåker på en mycket rejält sätt. Snabb från start och hade speed kvar och bara runda dem. Ja, han fick ett bra lopp. Per har ju kört bra, man har Öffi kört han en gång också. De som har kört hästen mot mig har kört jättebra med hästen varje gång. Men det har blivit lite fel, han kommer lite för långt fram. Fått gått först i tredje spår och dragit fram dem lite sådär. Och sen vann ju från dödens faktiskt på Östersund, gjorde ett jättebra lopp. Sen mötte han ju kanonhästar här på Bergsåker, starten före då, innan Umeå här. Och då fick han köra till då redan 11-12 kvar över till ledningen. Och kom ner på Tungsbrunget innerspår. Och det var ju Volner Nikolaj och Åsrud Vilja bland annat som var föran i mål. Så att det var ju ett kanonlopp då. Mot vad han fick på, mot motståndarna på Umeå var det betydligt enklare så, men fick ju han ett perfekt lopp av Per också, så då var det så där bra. Om man tittar på förutsättningarna, det är ingen stor häst, han är ganska liten, vi har ju lite bilder från Hagen här, han ser inte ut som han har, ja, han är nästan en decimeter lägre än de andra. Nej, det är en liten tuss bara, och jag vet, jag pratade med John Östman som är god vän, men jag fick hästen i träning och han sa att han inte ville någonting, har du inte provat att montera, så jag, men jag fick inget riktigt svar. Och sen när jag försökte hitta hästen i boxen dagen efter förstår jag ju varför. Ja, och sen då så har det bara gått hur bra som helst och han ser ut att trivas. Vad har du för förhoppningar på lördag på V75, om man säger Svarte Petter i lottningen? Ja, han har gärna tagits fram spårbarn, så otroligt startstram, så han kan jag... Ja, det är väl väldigt stor sannolikhet att han har fått ledning i sådana fall. Då kan han lägga upp lite loppet som han vill då. Kanske köra sakta och släppt om när det kommer med Volner Nikolaj exempelvis. Eller har fått bestämt i ledningen i annat fall då. Men nu får man försöka lösa det på annat sätt. Och nu har ju Volner Nikolaj upp i ryggen efter 50 meter kanske. Då han har ganska trög starttest framförs också då. Den här då. Så risken finns ju att han måste göra något drag tidigare kanske för att slippa dra fram den då. Positivt i alla fall, vi har ju, som vi har visat bilderna utifrån Hagan här, det är 10-15 grader kallt i Sundsvall nu mitt i veckan och förmodligen blir banan hård och fin. Ja, jag hade väl lite annan bekänn också innan nu, att han har ju, körde i barfoten och startade höstas, men det var ingen effekt alls på han har gått, som Per tyckte också, han var ju väl så bra med skor och vi valde brodden sitta i också på Umeå, han är mer varmblodshäst det här i tekniken, han har ju teknik som är bra varmblod, det är liksom passgång igen så att, och rörlig, så att han mår ju bra av lite vikt fram och brodd i också då, så det är inte som vanliga, många kallblod vill ju ha helst lite vikt bak då och barfota fram eller sådär så att de har lite platsproblem, men han är inte sån i tekniken här utan han passar ju bra på sådana här banor som det kommer bli på, förhoppningsvis blir på lördag då. Inga ändringar så? Nej, han kommer gå. Det är med brodden, vi måste kanske ändra om det. Vi måste ha ännu högre i sådana fall än vad det senast då. Men han kommer gå med sitt vanliga motionsöverlag och han har lite skydd på benen och så här. Det är en väldigt enkel häst sådär. Jag pratade med Per Linderoth på måndag kväll och han var optimistisk. Han hade väl fått någon tidsangivelse att han hade gått någon 20,5 sista 600-700 i lopp i Umeå. Ja, man har ju fantastisk knikhästen, men det är som man kör intervaller, man kör alltid lite för fort första 200-300 meter, man tycker man kör så för sakta, men man tittar på klockan, går alltid för fort, så att han har ju fantastisk teknik och ja, när han får loppet som sist och var fast och blir fin bana och ryggar länge, då kan han springa fort. Förhoppningsvöld på seger? Nej, jag tycker Volner Nikolaj är för bra, alltså det är bästa hästen absolut, och nu han fick bakspår här också, faktiskt lite sämre, men sturar för den, och här får max flyt så kanske han kan ramla dit, men normalt sett är det väl en platt chans. Dan häst till ut också? Ja, om det är Arsjorm med flicka som hon har väl inte, hon kämpar inte så helhjärtat varje gång för sölk, utan hon är väldigt ojämn prestation av den aspekten, men nu har vi provat Monté och hon har gått ett bra Monté-jobb, så det blir intressant att se om hon brukar, så då kan hon vara lite en överraskning i alla fall på bland de 3-5 stan.
Ja, hon startar i V4-1 med ett öppet spår. Anders, en kallblod till. Du har ju två V75-segrar under fjolåret, och om vi räknar in Ulfsåsens seger också på V75 i somras. Tre kallblod utav fem hästar i träning. Men Ulfsåsen, hur är det med honom? Jo, men han är på gång nu igen äntligen. Han har varit drabbad av någon allergi här i somras med astma till följd. Så att han fick ju gå på en läggande medicinering under hösten här. Så att han varit friskförklarad här för 6 veckor sedan ungefär. Och han har kört igång lite eftersom då. Han är väl tränas väl på 70-80% nu kanske. Och det är bra träningsförhållande. Men jag tror inte han kommer att starta först och bli fina banor fram på vårkanten. Kul att träffa Anders, vi önskar lycka till på lördag, och så du och jag som vi nämnde har ju varit mycket hos Alf Jonsson och hans underbara pappa Frans då. När man kom så ville han ju gärna att vi skulle avsluta med vad då? En snäll en kopp. En snäll en kopp kaffe, tack så mycket, lycka till. Tack så mycket, tack själv. Ska du köra? Följ fart på tävlingar på Bergsåker tisdag, V4, det är tips det lägger vi väl ut förmodligen på söndag kväll. Och ni får väl hålla till godo på att det blir lite kortare intervaller nu då, när det är så pass fint för Bergsåker att köra på vintern, så får vi nöja oss med det. Lycka till helgen, och så hörs vi till veckan.